Sen har vi Amnod och här var jag förra gången väldigt negativ. Jag satte faktiskt en etta, en kraftigt fallande trend. Den har jag flyttat upp. Jag fortfarande så tror jag på nedgång. Däremot så tycker jag ser en viss tendens till att nedgångstakten inte längre är lika kraftig. Vi har en tendens till en positiv divergens och vi ser att kursen skvalpar omkring här. Skulle visa sig att det här blir en ny högre botten och att den här nivån tas ut och sen följs av en ny högre lågpunkt än det här, så är det ytterligare en positiv pusselbit för att vi kanske är på väg att bryta upp. Vi är inte riktigt där ännu, men det är det som jag fäster vikt vid för tillfället.